Hej på er och välkomna till en jättespontan video. Jag bara kom att tänka på att ja, men det kan vara lite kul att göra den här videon. För att idag har jag en av mina sämre dagar. Generellt då när jag har mina sämre dagar så brukar jag då inte prata med er så mycket på Instastory eller sådär. Och jag håller mig borta och jag filmar absolut inte en video vanligtvis när jag har en dålig dag. Så det är lite det den här videon handlar om. Idag så ska jag trotsa min depression hela dagen och en sak är ju då att filma en video trots att jag har en dålig dag. Som sagt, det är en jobbig dag idag och då behöver jag extra mycket pusha mig själv. Och inte ge efter. För jag vet att ifall jag verkligen ger efter mot depressionen idag så kommer jag må jättedåligt. Och därför tänkte jag att då kan jag försöka trotsa den idag med er tillsammans med er. Kämpa på och försöka göra saker som jag tycker jobbigt att göra idag. Jag går ju som sagt på antidepp nu. Ja, jag har mycket biverkningar. Och jag håller på att filma lite sådana här, vad säger man, uppdateringar när det går några dagar. Så det håller jag på att filma. Jag får se vad jag gör med det framöver. Om jag sätter upp det i en video, det får vi se. Vi får se. En biverkning är att jag har ännu svårare att ta tag i saker. Jag blir liksom så här, jag vet inte, jag känner mig konstig i kroppen. Jag vet inte, det är så svårt att beskriva. Men det blir liksom så här, det är typ den känslan jag har i mig. Jag har haft det ännu svårare att ta tag i saker. Som att gå upp ur sängen kan vara jättetufft. Ta tag i saker som behövs göras hemma. Och jag bara skjuter upp saker. Och skjuter upp, skjuter upp och skjuter upp. Och så blir det en inre stress när jag går runt i lägenheten. Jag vet att det finns massa saker jag behöver göra. Men jag får bara inte till det. Jag får inte pushen liksom. Och nu också så är jag hemma själv. För att min kille är iväg och jobbar. Och då är det bara jag som kan pusha mig själv. Han är ju ett fantastiskt stöd för mig i vardagen. Och vi gör mycket tillsammans. Och pushar varandra och gör saker. Och han pushar mig och så här. Men nu är jag hemma själv. Men jag kan visa er vad jag faktiskt lyckades med tidigare idag. Jag lyckades vakna. Eller vakna gjorde jag. Men jag lyckades, oj, hjälp. Jag lyckades gå upp ur sängen. Det tog ett tag dock. Jag kom upp vid 12. Men jag kom upp. Jag bäddade sängen. Jag gör aldrig det. Men jag och Carl, vi har så här pratat om att det kan vara en bra grej liksom att bädda sängen. För att sen när man kommer på kvällen och ska lägga sig så blir det bara den här känslan att åh, nybäddat liksom. Eller nybäddat är det inte, men ni fattar vad jag menar. Alltså att det är bäddat, det ser inte så stökigt ut liksom. Det ser ändå lite fräscht ut så här. Så det här är första gången jag har gjort det på jag vet inte hur länge. Så det är jag stolt över. Alltså jag blev jätteglad nu när jag satte igång den här kameran. Alltså började prata med er. Jag känner att jag behövde någon att prata med nu faktiskt. Alltså ni betyder verkligen så mycket för mig. Jag tror inte ni anar hur mycket glädje jag får av att filma videos och så. Och att vi kan finnas där för varandra. På både bra och jobbiga dagar. Jag vaknade. Satte mig vid matbordet. Och bara tänkte på att jag måste göra den här saken. Jag måste göra den, men jag får inte till det. Så det tog mig cirka 1,5 timme tills jag sätter mig här. Men nu gör jag det. Det är en jobbgrej då som jag har behövt göra hela veckan. Men jag har bara skjutit upp det dag efter dag efter dag. Och nu till slut sitter jag här och gör det här. Och det är jag jättestolt över faktiskt. Och speciellt då eftersom att ja, jag har inte min kille här som pushar mig till att göra det här. Så det är jag stolt över att jag nu sitter och gör den här jobbgrejen. Men jag är inte helt klar. Jag håller på att leta lite så här inspo. Men jag har gjort det mesta av arbetet nu. Jag låter det vara här nu. För nu måste jag bara fundera vad mer jag kan komma på för det här. Jätteoklart att prata om när jag knappt säger vad det är. Men ja, skitsamma. Nästa grej. Som jag vet jag måste göra. Det är. Jag köpte sådana här lådor. Tidigare i veckan, typ i början av veckan. Men jag har inte gjort något med dem än. Så det är det. Snälla Lisa. Kom igång. Det här är då lådor som jag köpte som jag ska ha. För det är ett litet fack här vid skrivbordet. Där
jag ska sätta de här. För bara få bort grejer. Och då är det perfekt att ha två lådor helt enkelt. Där jag kan lägga saker som jag behöver men inte konstant behöver. Hårddisken, jag vill ha den nära till hands. Men jag behöver inte att den ligger på bordet 24/7 och stökar liksom. Så därför köpte jag de här. Men jag har inte kommit till skott med att fixa det här. Och jag vill fixa för att det ligger massa sladdar på skrivbordet. Och jag blir bara stressad av det. Så nu ska vi fixa det här. Nu har jag en katt här precis under mig. Åh, ja. Alfons, han ligger ju där. Jag har Kasper här. Och så har vi Alfons där. Hej Alfons. Nu fick jag in de lådorna här. Där jag har mina nagelgrejer. Jag har pratat lite med er på min Insta-story. Stolt över att jag gjorde det idag. Ja, delat lite så här, vi pratar om vad man är stolt över att man har gjort idag. Delat lite sånt härligt. Oj, vad jag är stolt över er och allt som ni åstadkommit. Stort som smått. Alltså man måste verkligen fira allt tycker jag. För att livet är så kort egentligen. Jag måste dammsuga. För att, ja, vi har ju ragdolls, de fäller ju, så vi måste kontinuerligt dammsuga såklart. Eller alla måste ju dammsuga, men ni förstår vad jag menar. Det syns ju mer hos oss att det inte dammsugits. För att just då vi har ragdolls som fäller. Och jag är stolt över för att ikväll så ska min granne, som jag betungas oss med, komma ner. Och jag är stolt över att jag... Ja, kunde säga liksom så här att jag behöver sällskap. Hon skrev till mig liksom så här, frågade ifall hon skulle komma ner så vi kunde hänga. Och då sa jag liksom så här att ja, jättegärna för jag behöver sällskap. Och det är jag stolt över att jag mer den senaste tiden vågar bara erkänna att jag behöver umgås. Och att inte känna att det är pinsamt. Den här tröjan har legat här seriöst hela veckan. Och jag har gått förbi här och bara jag måste hänga in den. Men... Har gjort det? Nej. Att man vågar erkänna för sig själv och för andra att jag hade verkligen uppskattat liksom att umgås med dig idag. Och att man ska våga säga det och våga höra av sig till folk om det så att man är själv hemma och har lite sällskap. Det är jag stolt över att jag vågat göra lite mer på den senaste tiden. När Karl är iväg och att jag hör av mig och så här att jag mår dåligt idag. Vill du umgås, liksom. Det här är Karls kläder som han ska lämna bort. Men det har han inte gjort. Karlis, du behöver göra det där. Jag pushar dig. Varmt, men nu har jag äntligen fått gjort dammsugning, så det är jätteskönt. Och jag har dammsugit i mitt kontor som jag behövt göra. Nu är det matrelaterat. Jag ska äta någonting. Jag måste äta någonting. Jag har haft problem med maten, med biverkningar och sådana saker. Och ja, pusha mig att äta. Jag är imponerad av mig själv att jag nu klarar av att göra massa idag. Alltså jag vill bara säga att så här ser det inte ut varje dag. Det är väldigt viktigt att tänka på att man ska inte tänka att åh vad dålig som inte klarar av att göra så mycket saker idag. Man gör ju liksom det man klarar av att göra med det måendet man har för den dagen. Och det kan vara olika från olika dagar. Ofta är det så att jag har vilja att ja, men jag vill göra saker idag, men det gick inte. Och det är helt okej. Okay. Då tar jag nya tag dagen efter. Alla dagar ser liksom olika ut och man har olika möjligheter och så varje dag. På grund av ens mående helt enkelt. Och idag lyckades jag trotsa mitt mående och göra saker. Och ni hjälper mig att pusha mig genom att jag filmar det här. Vissa dagar går det inte alls. Och det är okej. Okay. Då tar jag nya tag dagen efter och provar på nytt. Också att jag hittade en lösning häromdagen. Eftersom att jag jobbar hemma, bor hemma, är hemma konstant egentligen. Så går jag ju runt i liksom så här mjukiskläder som inte alls matchar. Och jag typ, jag vet inte. Lever man i det här konstant så blir det liksom så här att jag mår typ lite dåligt av det. För jag känner mig inte så fräsch. Inget matchar, det är liksom såhär, ja. Och då kom jag på lösningen att ja, men jag köper lite fina mjukiskläder. Så
så att jag känner mig fin, men ändå att det är bekvämt, att som jag kan gå runt och mysa hemma, men att jag känner mig lite fin liksom. Våga trotsa ditt mående, våga tänka ut lösningar, stort som smått. Jag har ätit. Och nu ska vi plocka undan och jag ska ta tag i den här röran. Det är disk i diskhornet. Jag ska fixa skräp, jag ska ta och rensa katthuset, så jag ska ta med skräpet och så ska jag slänga skräp och jag ska handla. Nu är det mycket här, men det ska jag klara av. Jag måste handla, jag ska handla mjölk. Jag ska köpa godis till ikväll. Och jag måste hämta paket. Alltså jag har haft såna problem med att hämta paket på det senaste. Alltså jag behöver en rejäl himla spark i baken och bara gå dit bort. Det är inte så himla svårt. Men jo, det är svårt. Ja, det går perioder med vissa saker. Jag har inte alls haft problem med att hämta paket på typ ett år. Att jag har klarat av det och varit jättestolt och duktig liksom. Men nu, de senaste veckorna, nej. Det har varit så svårt. Det är där. Jag har ingen bra dag, men jag försöker liksom pusha mig själv att inte lägga mig i sängen. Känns konstigt liksom att men det har inte alls varit problem att hämta paket på typ ett år, och så nu så går det inte alls. Det är plötsligt, det känns typ så här, vad dålig jag är liksom. Varför klarar jag inte det här längre liksom? Men det är bara något mentalt och jag måste trotsa det, så därför ska jag hämta paket sen. Jag har 3 paket som ligger där som jag måste hämta. Och det blir liksom också så här en stress typ så här, att de kommer skicka tillbaka paketen om jag inte hämtar dem, och då blir det så här, jag måste göra det, men jag pallar inte, jag kan inte. Förlåt. Nej, jag ska inte be om ursäkt. Nu ska jag göra det här. Sitta på och lyssna på någonting samtidigt, så jag kommer på andra tankar. When things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who you're gonna meet, who you're gonna meet, who you're gonna meet. Nu har jag fixat katthuset, slängt på mig ett par leggings. Oj, nu fastnade jag. Och jag ska gå med skräp till soprummet. Jag ska handla lite granna och gå upp med det, och sen ska jag gå och hämta mina paket. Jag filmar lite på mobilen nu, för jag kan inte ta med mig den stora kameran. Max finns på Fedora nu, så därför har vi ätit det. Sopor slängda. Jag har med mig min påse. Nu ska jag handla. Mjölk, godis, kanske något chipsigt. Dricka kanske. Det blir bra. Just me going getting my packages. I'm scared, but I'm gonna do this. I am gonna do this. Jag klarade det förr, jag kan klara det nu. I did it. Så, jag tänkte att jag ska öppna paketen mer. Det är faktiskt bara ett av de här som jag själv har beställt, och det är det här. Så det blir spännande, det är 2 pressutskick nämligen. Det här då är från Adlibris. ICL, rosa. Och nu var den på rea för typ 300 spänn. Se vad det här kan vara. Jag älskar American Art. Jag köpte precis en till och med. Kolla. De här är ju cruelty free och jättebra. Tusen tack Graf Ludin för att ni skickar det här. Och American Art. Nämen. Toppen av smycket är från vår nya kollektion. Och smycket kommer du ha på, kan du ha både som armband och fotlänk. Hoppas du tycker om produkterna. Det är från Mashi Wear. Tusen tack. Kolla. Den här ser ut som en Balenciaga. Jag har en sån här svart.
en sån här topp ju. Åh, vad snygg. Hur fin. Hur fin. Oh, rätt är ju. Ja, det här är då det som är ett armband. Som man kan ha både som armband och fotlänk. Och en i silver också. Tusen tack, vad snälla ni är. So pretty. Hjälp. Jag har tagit en dusch. Så skönt, alltså jag älskar att duscha. Och jag har hämtat en chokladboll. Och jag vill beställa nya ljus. För nu har jag bara marshmallow och polkagrisljus som är liksom för vintern. De här knastrar ju så härligt, som en brasa. Och nu ska jag ta och redigera en video. Jag försökte igår att redigera. Jag satte mig vid datorn, hade allt framför mig. Men kom jag till skott? Nej, alltså jag satt på riktigt vid datorn i flera timmar och jag redigerade inte min video. Så det ska jag göra nu. Nu måste jag få gjort det. För den här videon ska upp ikväll. Det är mitt mål. Way! I did it! Fy vad glad jag blir på mig själv nu. Alltså för att jag satt flera timmar igår framför datorn och inte rörde videon. Men nu gjorde jag det. Och jag var fullt fokuserad. Jag bara köttade. Och jag gjorde det på cirka 40-50 minuter. Kanske. Och nu renderas videon. Och jag ska börja med thumbnailen. Aj! Så, nu är klockan 26 och jag har fått upp min video. Jag blev jättenöjd över thumbnailen. Så det var kul. Jag är så stolt över mig själv idag. Och jag måste bli stolt över mig själv alla dagar. Trots att det är en dålig dag. Och jag inte orkar göra någonting. Då kan jag vara stolt över att jag kämpar på. Klockan är 20:09. Tror jag. Jajamän. Jag håller på att sätta på Big Brother. Men jag och min kompis har varit här. Och hon gick precis. Och det var jättemysigt. Vi hade lite snacks. Chattade, kollade på Norrmalmspolisen. It was a fun time. När jag får information så blir det såhär, okej, det kanske då finns också intresse från ditt håll. Där. Nu har jag lagt mig i sängen och ska ligga här tills jag ska sova helt enkelt. Förlåt. Ja, jag är väldigt glad över hur den här dagen blev. Att jag lyckades vända på den. Jag lyckas inte alla dagar, det är helt okej. Okay, men idag är jag stolt över att jag lyckades. Tusen tack för att ni var med idag. Ta jättegärna och gilla videon om ni tyckte om den. Och glöm inte att prenumerera. Klicka i klockan så ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Men tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!